jag heter Mattias. Jag jobbar på mötesplatser för seniorer i Borås stad. Jag är placerad ute i Fristad och befinner mig just nu i skogen strax utanför Fristad. Vi har ju även ett par sociala kanaler, bland annat ett Facebook-konto och ett Instagram-konto där vi skickar ut lite nyheter varje vecka. Nu är vi i full färd med att dra igång veckans resetips. Finns det något ställe du verkligen vill tipsa dina kompisar om lite underbart att resa, så kan du vara med och lämna tipset hos oss.